Hello! Idag så tänkte jag göra en Halloween makeup haul. Jag har varit och köpt lite smink för Halloween och tänkte att jag skulle visa dig en haul innan jag faktiskt börjar använda det. Däremot så har jag precis gjort en sminkning, en Halloween sminkning. Därför har jag precis, alltså jag är helt nytvättad i ansiktet, om man ska säga. Jag har precis tvättat bort den och kom på att shit, jag måste visa sminket innan jag använder det. Så det finns lite smink som redan är använt eftersom att jag då har gjort en sminkning redan som kommer komma upp senare. Och var på mitt hår ser ut som en lejonman idag. Men först så kanske ni märker att min bakgrund är annorlunda. Jag har nämligen köpt ett studiosätt. Så jag har en softbox precis framför mig här och ett backdrop bakom mig. Alltså en ställning med en svart gardin helt enkelt. Det jag köpte kom ifrån vidaxel.se. Jag kommer att länka till det i beskrivningen nedan. Men jag tänkte att nu till Halloween tänkte jag step it up a little och köpte därför ett studioset. Så att jag fick 3 stycken softboxes och ett backdrop stativ med ett backdrop, alltså ett lakan eller vad man ska kalla det. Och sen fick jag även lamporna och 2 såna här reflex skyltar eller vad man ska säga. Så ja, det fick jag. Och som sagt så ligger det länkat i beskrivningen. Ja, det var väl i princip det. Så vi börjar med the haul. Jag köpte mesta Halloween sminket på Nille. Det första jag har köpt som jag då har öppnat är Halloween smink. Det kom i 3 färger. Röd, vit och svart. Och jag har använt den vit och svarta. Och sen följde det även med en sån här liten svamp. Och det kostade 20 kronor, så det var billigt och bra. Sen har jag även köpt hårspray i vit färg och det här kostade 40 kronor. Jag har köpt teaterblod och även detta kostade 20 kronor på Nille. Billigt och bra. Och sen köpte jag även lite decorations med sån här skelettgirlanger. Och det stod att de här kostade 9, men obviously kostade de inte det. De kostade 29 för det står det på kvittot. Så ja, jag köpte 2 stycken eftersom att jag trodde de kostade 9, men de kostade 29 kronor styck. Så det var det jag köpte på Nille. Och sen har jag även varit inne på Partyland. Där köpte jag ett kit. Ett sånt här Special FX-kit. Med lite färg, med lite alltså vax. En teaterblod till. En spatel, ett sånt här skäggstubbssvamp eller vad det heter, en annan svamp, en pensel. Det här kostar 129 kronor, men på Vällingeblomman så kostade detta 79 kronor, så det var väl dumt att jag inte köpte det där. På Vällingeblomman så köpte jag ett diadem med skelett, alltså ett ben. Som är delat i 2 så att det ser ut som att man har ett ben genom huvudet. Jag tänkte inte ha den. Tänkte dock inte ha den så, utan jag tänkte göra om den. Men ja, det här kostade 29 kronor på Vällingeblomman. Och det sista jag köpt inför Halloween är ifrån fyndik.se. Och jag kommer länka till de grejerna i beskrivningen nedan ifall ni vill kika på dem också. Men det första jag köpte var ett halsband som ser ut så här. Tänker ni, va fan? Men jag tänkte ha det som sagt i en Halloween tutorial. Så ja, ni får väl vänta och se vad för typ av Halloween makeup det här kommer användas till. Sen har jag även köpt linser, 2 stycken, alltså 2 par. Ja, de ena är i såna här kors och de andra är helt vita. Det var då min Halloween makeup haul. Och gilla den här videon ifall ni är taggade på Halloween tutorials. Och även ifall det är så att ni faktiskt gillar mitt nya setup här. För jag är sjukt glad över att jag har både fått en softbox och ett backdrop. Hoppas att ni har en fortsatt trevlig dag. Och tills vi ses igen så får ni ha det super. Hejdå!